Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra någonting som är extremt efterfrågat, och det är nämligen mina topp 10 från 10 till plats nummer 1 bästa sminkprodukterna ifrån Kaja Cosmetics. Och jag tycker väldigt mycket om Kaja, har gjort väldigt mycket Kaja-video, men jag tycker också väldigt dåligt om väldigt mycket produkter som jag gör med de flesta märkena som har ett så stort utbud som Kaja har. Här har vi alltså de 10 bästa produkterna från 10 till 1 om man ska handla för första gången från Kaja Cosmetics. Och idag är det fokus på smink, så jag hoppas att ni är taggade. Alla produkterna är länkade nere för om ni är sugna på att handla någonting. Och för er som inte vet det, Kaja Cosmetics är Bianca Ingrossos egna sminkmärke som numera är ett miljardomsättande märke som har tagit Europa egentligen, inte bara Sverige och Skandinavien, men Europa med storm. Och jag är helt övertygad om att de satsar på att expandera i länder och världsdelar som Amerikat och så vidare. Ni förstår, alla här har väl hört talas om Bianca och hennes Kaja. Och det finns så mycket bra smink, och det är det vi ska fokusera på idag ifrån Kaja Cosmetics. Vi har alltså 10 produkter framför mig. Och det är svårt, men alla de här 10 rekommenderar jag varmt. Och jag känner mig ganska trygg, måste jag säga, med placeringen. En del saker var, alla de här sakerna var givna, typ att de skulle vara med. Det är egentligen bara ett enda wildcard i hela den här uppsättningen. Alla typ visste jag mer eller mindre i huvudet, men nummer 1 var allra lättast. Så, nu hoppar vi in på plats nummer 10. Trodde ni? Vi ska köra en sak till. Jag har ju börjat med någonting på min kanal som heter Dagens Doft. Och den här videon har ju ingenting med smink att göra. Men givetvis så ska vi ta tillfället i akt att prata om en parfym från Kaja Cosmetics. Jag har recenserat alla parfymer från Kaja Cosmetics vid flera tillfällen på min kanal. Och idag ska jag prata om en parfym som jag älskar, speciellt nu till sommaren. Den kom förra sommaren och det är inget mindre än Kaja Cosmetics, deras Le Soir Lumière. Och det här är en blommig doft som är väldigt väldigt fräsch. Det är mycket vita blommor, väldigt mycket värme. Om du gillar nötter, doftnötter eller doftnoter, jag gillar att säga nötter, vänner, som har, du vet, vanilj, kokos och sånt, så kommer du gilla den här även om den inte direkt har det. Det kan vara så att den här har vanilj i någon not långt bak, men på mig är den inte ett dugg vaniljig. Det är vita blommor, fräscha toner, en helt fantastisk sommardoft. Och den är verkligen gul och härlig och ljuvlig på alla sätt och vis. Supersöt, supervarm. Gillar du typisk sån här, ni vet, jasmin, vi pratar tuberose, den typen av doft, då kommer du att älska den här. Fräsch, blommig doft som kommer passa fint hela sommaren. Sitter otroligt bra, en av de bästa hållbarheterna ifrån Kaja Cosmetics. Och de är lite varierande, men det finns en recension på alla parfymer och rankar dem här på min YouTube-kanal. Nu börjar vi, plats nummer 10, bästa sminket ifrån Kaja Cosmetics. Det var inte helt rätt. Det känns också som att 10, det är så dåligt, men det är det inte. Det här är, alla de här produkterna har kämpat sig igenom många produkter för att komma till topp 10. Det här är Kaja Cosmetics deras Red Carpet Prime, och jag har den ljusare. Det här är en lystergivande, oj, lystergivande primer. Den ser ut lite som jag vet inte, guld när man tar ut den så här. Och nu tog jag väldigt mycket på liten yta, men som ni förstår så är det här, alltså, det här var jättedumt för jag hade inte så mycket att torka mig med. Det här problemet kommer jag fortsätta göra. Men det här är alltså en lystergivande primer som ska både förlänga sminket, men framförallt få sminket att sitta och hålla bättre under dagen. Otroligt trevlig produkt. Jag har haft, det här tror jag kanske är min tredje flaska. Det säger ganska mycket, tycker jag. Men det enda som jag tycker är dåligt är att förpackningen är ganska bulkig. Och den här har, på förra som jag tog slut på, då var jag tvungen att döda den här innan jag fick ut all produkt. För att, alltså, jag var tvungen att bryta av den här, för att den här slutade funka. Med det sagt så kanske den slutade funka när jag hade en femtedel kvar. Och det är en så kallad airless pump, alltså produkten går uppåt så här, alltså luften går upp så att man inte, man får ut varenda liten droppe. Älskar den här, man får en sjukt fin lyster utav den och får verkligen sminket att hålla bättre. So I really like that. Och jag tycker generellt att Kaja är ju starkast på bassidan. De är duktiga på en del ögon- och brynprodukter, men generellt så är de absolut starkast på bas. Och en favorit som jag tror kanske är deras mest sålda, I don't know, det är i alla fall extremt populärt, och jag tror att det också är Bibs själv. Hennes favorit är i alla fall deras BB-stick. Jag har 30W och 10W här.
30 V är lite för mörk för mig som ni ser. På vintern kan jag använda den lite som en bronzer. Och sen har jag då 10 V. Jag tror att jag egentligen är någonstans däremellan, men det funkar bra att blanda de här. Det här är alltså ett kräm BB stick, alltså en lätt täckande, vad ska man säga, väldigt lätt krämig, lätt täckande. Nej, men den har låg täckning, sitter väldigt väldigt fint på huden. Perfekt om du är torr eller har normal hud och bara vill slänga på någonting snabbt. Är du väldigt väldigt oljig så hade jag inte använt den här. Den kommer att luckras upp även med puder över tid. Extremt fin formula. Så svårt att göra ett bra BB-stick, och jag tycker att det här är, det är tack vare mina preferenser som den är på plats 9. Men om jag ska titta på liksom vad folk generellt skulle gilla, så tror jag att den här kanske är på plats 1 eller 2. Jag vill slåss för att min nummer 1 är nummer 1. Men jag skulle inte bli chockad om den här var högre på den allmänna typ försäljningstoppen, och hur många som skulle gilla den. Åh gud, Les Lumière luktar så gott. Ljuvlig produkt i alla fall. Förstår verkligen att det är en bästsäljare. Finns det ganska bra med färger, jag hade gärna sett en ökning utav färgskalan. Och Kaja har verkligen råd med ökning utav färgskalan på den här. Speciellt när det är en permanent produkt som har funkat så himla bra. De varma är väldigt gula och de kalla är väldigt väldigt rosa. Speciellt då när man är nere på min hudton, alltså väldigt ljust. Jag hade gärna sett neutrala av de här, och jag hade också gärna sett en hög mörkare. Och det gäller egentligen Dewy Dropsen och deras andra foundations också. Och jag vet faktiskt inte varför de inte gör det. Speciellt om de planerar att expandera i större delen utav världen, så behöver de mörkare färger. Men framförallt också för min skull, neutrala färger. De här är svinbra i alla fall. Nästa är den enda produkten som jag faktiskt inte var helt självklart för mig. För ett, är en relativt ny produkt, och två, har inte fått världens mest så här, wow, alla älskar. Men jag har använt de här så himla mycket. Och det är nämligen deras nya läppoljor som de släppte i collaboration tillsammans med Mentos. Jag har använt den genomskinliga absolut minst, men de andra har jag använt en hel del. Den här som är lite orange, jag kan inte namnet på dig. Den heter bara Fruit. Alltså, nu har jag ett annat läppglans på mig. Men, alltså, i sommar. Och de luktar så gott och de smakar så gott. Och de är så otroligt. Kolla bara vilken, jag hade verkligen ett lågpigmenterat gloss på innan. Nej men alltså, de här är så bra. Formeln är supertrevlig. De har ju samma problem som jag har sagt förut. Men obviously så bryr de sig inte om min åsikt. För att, jag vet att det är många andra som har sagt det också. Men obviously så bryr de sig inte om vår åsikt. De tycker fortfarande att de har rätt. Det är att den här applikatorn är jättebra. Men den är lite, ser ni, den är liksom lite för stor, så den skvätter en hel del. Och jag har också förstört faktiskt några toppar, för att jag får inte bort typ läppoljan eller läppglansen från kläderna. Men nu när jag vet om att det är så, så är jag alltid försiktig när jag återapplicerar. De här är otroliga. Perfekt pigmentering, luktar och smakar jättegott. Återfuktande, härliga, superfint på egen hand och superfint över läpparna. Så de här snöpte faktiskt en plats nummer 8. Är det det? Ja, plats nummer 8 för mig. Och det är den senaste produkten som är med här. Resten är faktiskt äldre än den. På plats nummer 7 har vi den enda produkten till ögon. För att Kaja gör typ eyeliner, mascara och sånt. De är bra, absolut. Men de är inte mina favoriter. Men de är inte bra på ögonskuggor. Jag förstår inte hur de kan gå bra och hur de väljer att inte formulera om dem. Men jag gissar att min preferens är annorlunda mot många andra. Men ögonskuggorna är, handen på hjärtat, fucking katastrof. Förutom de här. Det här var en collection som Kaja släppte med MTV. Jag tror att det där fortfarande finns på hemsidan. När jag gjorde i ordning den här videon, jag skulle egentligen ha filmat den för en vecka sedan och så, då fanns den i lager, jag hoppas att den finns nu också. Det här är 6 stycken skimriga skuggor. Jag tänker bara swatcha en, för att jag har som sagt inte världens mycket så här makeup wipes här. Men de är så fina, för de är liksom så här, jag vet inte hur jag ska förklara. De är liksom multichrome och de har de här otroliga skimret. Så smörig och framförallt så lätt att använda. Och när man liksom fejdar ut den över ögat, så får man bara den mest glittriga och skimriga
ögonskuggan som inte ramlar av någonstans, sitter hela dagen, hela natten, jättefint på andra skuggor, jättefina på egen hand, jättefina att göra eyeliners med. Alltså de här är helt otroliga. Så här borde alltså all deras formula vara. Då skulle jag köpa alla deras ögonskuggor alltid för livet. Okej, jag köper ändå allting, som ni förstår, jag kan inte låta bli. Och plus att ni älskar ju verkligen att prata om Kaja, så I'll do it again and again and again. Nej men den här är helt otrolig. Helt otrolig. Gillar ni skimmerskuggor eller vill ha en lätt liten palett? För jag älskar också, den är så liten, den är så smal. Jag älskar allting med den här. Om jag liksom kan, om ni vill ha en skimmerig skugga till partyt, till studenten, till vad ni vän är, så är det den här som gäller. Den är så jävla fin. 10 utav 10, jag har inga klagomål på den här. Enda anledningen till varför den här inte är högre är för att jag har produkter som jag använder mer. Men de här är sjukt bra. Alltså de här, det är helt omöjligt att de här är gjorda på samma ställe som deras andra ögonskuggor. Alltså jag vägrar acceptera det, för deras andra ögonskuggor är, hejdå borsten, skräp rent ut sagt. Nästa två platser, det hade kunnat vara vilket som. Vi hoppar till plats nummer 6 och jag tar den här för att jag använder den andra mer. Men 6 och 5 är egentligen same same. Men vi pratar om en av Kaja Cosmetics första släpp och det är inget mindre än Kaja Cosmetics highlighter i färgen Sydney. Alltså, nu har jag highlighter på mig, jag är medveten om det. Men alltså den här jävla highlighten i Sydney, det är en av mina mest använda highlighters och den är så fin. Det här är en utav marknadens bästa highlighters. Alltså, nu pratar vi från och med det här steget och framåt, så pratar vi topp på marknaden. Jag har testat 100, kanske tusentals highlighters. Och den här är så fin, den glider på så fint, man får ett helt sjukt skimmer. Notera att jag hade highlighter på mig innan, men whatever. Utan att man blir glittrig eller att det ramlar ner under dagen. Sitter som en bomb ass. Och det här är ju helt sinnessjukt. Jag älskar allting med den här. Jag älskar förpackningen, jag älskar innehållet, jag älskar färgerna. Det finns, det här, Sydney är bara min preferens. Och den är helt sjukt. En av Kajas första släpp. Och ärligt talat, en av de sakerna som gjorde Kaja mest hypad i början skulle jag säga. Förutom att det är Biancas märke liksom. Otrolig lyster. Och nu kommer ni förstå vad jag menar med att plats nummer 5 och plats nummer 6 hade lika bra kunnat vara samma. Vi har från samma släpp, så det är deras Kaja bronzer. Och jag har den i färgen Ladig. Jag skulle behöva en mörkare och jag säger alltid det, för att Ladig funkar för mig när det är vinter. Men alltså det här är en av de mest fantastiska bronzerformerna på marknaden. Jätte lågt pigmenterade på ett sätt som gör att de är så lätta att bygga upp. Alltså vi har lätt påbyggnad, den går att få superfin på huden, blir sällan du vet streaky eller messy på något vis, utan den bygger upp jättefint, sitter jättefint, skimrig, nej, glystrig, men inget glitter eller skimmer i den här. Och de här släpptes, kommer jag ihåg, i samma släpp. Jag gjorde en video när de här släpptes och de här är värda varenda jävla spänn av era pengar. Hårt ihoptjänade slantar, we love them. They are very very good. Okej, okay, bra. Plats nummer 4. Jag har nya färger här, men det var bara för att de låg framme, för att jag spelade precis in en testa nytt smink där jag testade de nya färgerna. Men det är formulan som jag vill hylla. Det var bara som sagt, jag råkade ha de nya färgerna på mig när jag filmade senaste testa nytt smink. Den finns uppe på YouTube här nu, som ni kan titta på. Men det är träläpppennorna ifrån Kaja Cosmetics. Det här är de 4 senaste färgerna. Jag har alla de tidigare färgerna, eller ärligt talat så är nog några färger slut, men jag har haft alla färgerna. Och det är i alla fall Golden Haze, Caramel Cutie, Pink Blossom och Velvet Brown som jag har här. Och jag kan bara säga det, att den här jävla, okej, det syns inte ett skit här, den här jävla Pink Blossom är en jävla dröm. De här 4 färgerna är fantastiska. Men det är som sagt inte färgerna som jag ska prata om egentligen, utan vi handlar om, jag älskar, jag säger det alltid varje gång, jag älskar en läpppenna. Vet ni vad, jag älskar ju träpennor mest. De här är i trä, de går bara vässa, tuta och köra. Formulan är vaxig, vilket gör att de sitter jävligt bra. De håller läppglans innanför kanterna. Man kan smoochily smooch med sin partner eller någon annan utan att de sticker iväg åt pipsvängen. Och de här är bara så bra, värd varenda spänn. Jag sa det i min testavideo, nu kommer jag inte ihåg om jag sa, men vad jag sa exakt, ni får gå in och testa eller titta på min testa nytt smink.
kanske topp 3 bästa läpppennor i världen. Och när jag säger att jag har testat läpppennor, så alltså det finns ingenting man som makeupartist går igenom lika mycket som läpppennor. Jag har testat från alla stora märken i världen, alltså allt från MAC till Shiseido till billigaste billiga Essence, L'Oreal, Maybelline, NYX. Alltså jag har testat och de här är i topp 3. Och det tänker jag ta gift på. Dra åt helvete vad dessa är bra. De gör läppprodukter generellt jättebra. Glansen är bra, läppstiften är bra, men läpphänderna sticker iväg som något sjukt jävla bra. Jag vill säga det att de tre läppstiften också, de står, jag vet inte om ni ser dem, Jora. De står här, de tre nya färgerna som de släppte, som jag också pratar om i den testa nytt smink. Vilka färger. Åh, de är så fina. Nu kommer de tre produkterna som jag kommer vara chockad över. Har vi pratat nog om That Dewy Look? Det här tycker jag är en helt sjukt trevlig setting spray. Vill du ha en lystergivande setting spray som verkligen, förutom att hålla ditt smink på plats, också ger dig dewy look, inte oljig look, då är det här setting spray för dig. Alldeles för många setting sprays ger dig en glansig, oljig, svettig look. Det gör inte den här. Den här ger dig fräsch, lystrig, det ser ut som att jag är 5 år yngre, kind of glow, inte, hej jag har svettats på väg hem från gymmet, förstår ni? Det här är sjukt bra, som ni ser i min typ slut, jag köpte en ny i våras, så ändå är den här typ slut och jag älskar den här, använder otroligt mycket, absolut älskar, är det världens bästa setting spray när vi bara pratar om att få sminket att hålla bättre? Det tycker jag inte. Men det är inte, alltså den får sminket att hålla bättre, men framförallt så får den sminket att se så jävla mycket bättre ut. Och jag älskar denna. Nummer 2, deras loose setting powder. Kaja Cosmetics släppte flera stycken lösa setting powder. Jag älskar glow-varianten, jag älskar ögonvarianten, de är båda bra. Men jag älskar bara den här som heter loose setting powder. Och jag har den som heter translucent matte bara. Den här finns i fler färger om man vill. Det här är också återigen, jag hatar förpackningen. De här är så fucking äckliga. De här silver shishu de försöker få till. Första månaden var den skitsnygg och bara lyxig och bara wow. Nu är det bara, jag vill fucking byta förpackning och slänga den här åt helvete. Sorry, dramatiskt. Men en del saker får min brain att kucka, så att säga. Älskar hur den här är. Otroligt trevlig på oljig hud. Jag sminkade en kampanj nyligen. Och då använde jag den här bland annat på en del modeller. Och jag har också använt den på mig själv och mina vänner och gud vet vad. Otroligt trevligt puder som får huden att se airbrushed ut. Inte för torr, inte för kakig. Sitter hela dagen, helt ljuvlig. Och nu då när ni har sett 10, 9, 8, 7, 6, 5 och 4 och 3 och 2, vad är då min nummer 1? Om ni inte kan gissa det här, så har ni tittat för lite på min YouTube-kanal och på min Instagram och på min TikTok. Så då måste ni direkt gå in och titta på allting bara. Det är bara liksom direkt, för att det här är så självklart. Mina är lite äckliga, jag orkar inte torka av dem. Det är Kaja Cosmetics Dewy Drops. Det finns en sak som jag hatar med de här, och då hatar det förpackningen. Absolut värdelöst, ge mig en annan förpackning, Kaja Cosmetics, snälla. Om jag får en annan förpackning så lovar jag att marknadsföra denna foundation till alla som någonsin har pratat eller vill ha en ny bas. Det här är Kaja Cosmetics utan tvekan bästa produkt, punkt. Och det är också svenska marknadens, ärligt talat, bästa foundation. Alltså, I'm going there. Och världens marknad, ja, topp 3 lätt. Alltså jag, den här är för ett, anledningen till varför den inte är topp 1, topp 2 och så vidare är för att den är inte för riktigt alla. Om du är otroligt oljig eller har svårt att få ditt smink att hålla sig, så kommer den här tyvärr att vara lite för oljig och lite för tung för dig. Men om du är torr, om du är normal eller du älskar den här, ni vet, glow looken, så kommer du att älska den här. Den är medium täckande, den är helt fantastisk. Den är också till skillnad från otroligt många foundation, som jag använder en foundation många dagar i rad, så blir jag väldigt torr och stram och så. Aldrig med dewy dropsen. Fin på alla, inte lika fin på oljehud lika länge bara. Den är jättefin vid applikation, men till slut så kommer du liksom att börja luckras upp. Men du kan ju sätta den ordentligt så får den att funka, men då får du inte heller samma lyster. Men otroligt fin på huden. Min hud är också otroligt fin när jag tar av den. Jag känner mig aldrig torr eller stram och så. Och det här är helt enkelt Kaja Cosmetics bästa produkt. Och skulle
Kaja Cosmetics bara utveckla färgerna lite. Färgerna är inte katastrof någonstans, men jag vill gärna ha en underton till minst och lite fler mörka färger. Lite fler färger generellt, men gärna lite fler mörka. Då skulle det här kunna bli en världsomväldande produkt. Då pratar vi, den här skulle kunna gå så löjligt viralt på sociala medier. Alltså, ni vet ju så här TikTok typ, du vet, USA, UK och så. Det hade kunnat gå dödsviralt om vi får en annan förpackning, lite fler färger. Och den här är så jävla bra. Ska ni testa något från Kaja, testa den. Om ni gillar baser som jag brukar gilla, NARS Light Reflecting, Iduns Skin Tint, vad gillar jag mer? Face and Body från MAC. Alltså om du gillar den typen av foundation som jag älskar, då kommer du älska Dewy Drop sen. Och där har ni min topp 10 till 1. Och jag vill så gärna veta vad era tankar är om de här produkterna. Alltså jag älskar att göra Kaja-video, för ni är alltid så taggade på dem. Och jag har inte gjort så mycket Kaja-video på senaste, trots att de har släppt ganska mycket. Men de har släppt så, nyligen här nu så har de ju då släppt concealern. Och sen så släppte de så läpphänderna. De har liksom inte släppt typ så en kollektion, men jag hoppas på att det kommer snart. Nu i dagarna så släpper de ju en ny kollektion, tror jag. Eller någonting nytt, det stod bara inför June, men jag tror att det är kroppsprodukter. But I'm not sure. Om det blir något spännande så gör jag videor, och vill ni se fler Kaja-video så gör jag det. Glöm inte bort att missa, eller glöm inte bort att missa. Missa inte och glöm inte bort att jag har en spellista med Kaja Cosmetics om ni vill se fler recensioner, tankar, rankningar och så vidare. Och tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Och jag vill höra vad era nummer 1 är ifrån Kaja Cosmetics i kommentarsfältet. Mwah!